Fy satan vad det svider här på armen. Hur som helst. Tjena, tjena ser ni. Det är jag som är Kurt Olofsson. Även känd som bögen på Fjösmofjället. Då kanske ni undrar varför jag kallas för det. Men det får ni lista ut själva. Det gäller att man har sån här perception och sinnesnärvaro och sånt. Fast om man är lite full, som jag tyvärr är just nu, så då har man ju inte det. Men det får man kompensera för och ta det med godan ro. Yes. Tidigare idag så var jag på bögkalas i Nås. Ja. Det var härligt det. Och böga där bland Nåsfjantarna där. Fast jag tycker inte om att det kallas för Nåsfjant. För jag är kompis med många av dem. Jo, så är det. Det är ren sanning. På ren jävla svenska. Ja. Eller på smutsig engelska. In very dirty English. Det var underbart i Nås. Det var informativt och lärorikt och mysigt och erotiskt tycker jag. Ja. Det var en upplevelse värt namnet. Jo. Ja. Ja. Ta mig rackarns baby. Ja. Det värmde som fan i både själ och hjärta. Ja. Tyckte jag i alla fall. Hade kanske vissa av er tyckt också om ni hade fått chansen att varit med där. Ja. Ja. Nu måste jag fan gå och nyktra till borta här.